Det vill säga. Hej och välkomna allihopa. Ja, kul att få prata med er idag. Och jag ska prata om det här med att bidra till elevers lärande i en digital tid. Jag är lärare i botten och jag har jobbat inom skolan i många år med olika funktioner. Och nu så forskar jag inom skolans digitalisering framför allt. Särskilt lärares utmaningar. Vad som de kan möta i sin praktik i en digital värld. Men när man pratar om lärare så handlar det också om skola, så handlar det om då elever. För skolan är till för dem. Så att därför kommer jag prata en hel del om elever också. Och vi ska då prata om hur, eller jag ska prata om hur kulturarvsinstitutioner och skola kan samverka. Kanske en del lärare här idag också. Jag vänder mig främst till kulturarvsinstitutioner, men ni är jättevälkomna ni som är härifrån skola med såklart. Ja, då ska vi se här. Jag har ju en plan då och det är att vi börjar med att prata om skolans uppdrag lite grann. Vi kommer in på ungas vardag därför att ungas vardag handlar en hel del om det digitala. Även annat, men det kan påverka en del och liksom det här med lärares utmaningar, hur det är att vara lärare och hur det är att jobba i skolan idag. Och jag kommer också då in på vad innebär det här för er kulturarvsinstitutioner. Så att det är min plan här och jag hoppas att det blir bra. Ni får väl i efterhand om ni tittar så kan ni ju alltid speeda upp den här, brukar jag göra, gå in på kugghjulet och ta den här 1,5 för att man får låta som en kalanka då om man pratar för sakta. Ja, men som sagt, vi kommer in på skolans uppdrag och om vi tittar på den, då är det en som heter Biesta och han är professor i pedagogik. Och när man tittar med ett analytiskt perspektiv på skolans uppdrag så har han delat upp det här med kvalifikation, socialisation och subjektifiering. Och vad innebär då det här? Jo, skolans uppdrag handlar ju om kvalifikation att ge kunskaper. Vi är i skolan för att lära. Men vi är också i skolan för att socialiseras in i någonting. Och det har vi alltid varit så länge skolan har funnits. När kyrkans makt var stor, då handlade det om att socialiseras in i det som är vad kyrkan, vad de tyckte var viktigt. Sen i Sverige så har folkrörelserna varit aktiva. Det har vi i de nordiska länderna så är det här med demokrati, det demokratiska uppdraget, någonting som är väldigt viktigt. Och det finns med i skolans uppdrag. Men vi har också subjektifiering. Och det handlar om att vara någon i samhället och att inte blint följa andra. Utan att kunna ta beslut och att inte vara ett objekt för andras beslut. Utan att kunna helt enkelt vem vi är i samhället idag. Om vi då tittar på första kapitlet i läroplanen för grundskolan, förskoleklassen och fritidshemmet, så står det så här att medvetenhet om det egna och delaktighet i det gemensamma kulturarvet ger en trygg identitet som är viktig att utveckla tillsammans med förmågan att förstå och leva sig in i andras villkor och värderingar. Skolan är en social och kulturell mötesplats som både har en möjlighet och ett ansvar för att stärka denna förmåga hos alla som verkar där. Och det här handlar ju om då det här med både socialisering och subjektifiering ihop med att vi har ett kunskapsuppdrag i skolan. Och vi har ju våra läroplaner. Det här är några av dem vi har för olika skolformer som vill tala om hur vi kan jobba i skolan. De kan inte vara för detaljerade. För om de vore det så skulle det till exempel inte vara möjligt kanske när det kommer ChatGPT att prata om det. Det står inte. Nej, men de är ganska öppna. Och vi får tolka dem och vi gör vårt bästa. Och lärare gör verkligen sitt bästa för att tolka dem så bra man kan.
utifrån vad man tänker är viktigt för de ämnen man har och för kunskapsutdraget och de här olika uppdragen man har för sina elever. Sen kommer det andra ramverk också på EU-nivå. Till exempel har kommit med DIGCOM 2.2, ramverk för digital kompetens. Det är för medborgare, men medborgare är även elever. Det handlar om vad kan man tänka sig att man behöver i samhället idag. Jo, man behöver datakunnighet, kommunikation, man måste behöva kommunicera, ta till sig digitalt innehåll, förstå om säkerhet och man behöver lösa problem. Och det här är inte lagar och regler, men policy är någonting som man vill påverka, liksom inriktningen för någonting. Och skolan är ju en del av samhället och det här sipprar in i skolan och sånt som man kan behöva förhålla sig till då. Jag tänkte att vi tar en kort tillbakablick. Ibland gör man ju det. Jag ska ta en väldigt kort tillbakablick. Nu är det i och för sig ganska många decennier tillbaka. Det är från min egen ungdomstid. Jag fick nämligen sån här Bonniers lexikon. Ett varje födelsedag under min uppväxt. När jag blev lite äldre då. Och även på jul tror jag fick. Och när det hade gått, jag kanske var 16, då kunde jag läsa om Peterskyrkan i Rom till exempel. Om jag nu hade velat göra det. Jag vet inte om jag gjorde det riktigt, men jag bläddrade den här häromdagen. Och där var ju kupolen och sådana saker. Och då för några decennier sedan så var det ju så här att den här kunskapen, jag tyckte det var kul att bläddra liksom, och kunna läsa om olika saker. För den var liksom paketerad. Och det jag hade i skolböckerna, det var ju paketerat. Sen fanns det ju andra böcker och det fanns bibliotek. Men vi kan ju bara jämföra med hur det är idag. Att vi har den där kunskapen på fickan och vi kan ta, det här kanske ni använder sådana här QR-koder för att man kan få tag på en film, man kanske får läsa om någonting via de här QR-koderna. En helt annan grej idag. Och det blir ju utmaningar för skolan. En utmaning som man kanske inte tänker på är ju att de här webbadresserna, om man ser dem utskrivna så kan man också se om det är någonting som är lite lurigt. bluffobåg.se, det är inte att klicka på, så står det inte heller, men ni förstår vad jag menar. Men sådana här QR-kod kan vi inte se. Vart leder den egentligen? Och det är sådana här kompetens som vi behöver för att förstå oss på hur vi ska liksom använda det här digitala i en digital tid. Det här konstverket såg jag i somras när jag var på Valdemarsudde. Och jag gick fram till det här och ville se vad är det här för något? Vem har gjort den här nu då och vad heter den? Jag kunde inte hitta plaketten. Nu är jag lite känd för att vara dålig på att leta, har jag hört av min familj. Men jag hade laddat ner 2016 den här Pokémon-appen. Kanske att någon av er har använt det någon gång, jag vet inte. Det är en del i min ålder som använder det fortfarande. Även om andra kanske har gått vidare, jag vet inte. Men jag tog upp den och mycket riktigt, den här är ett konstverk av Lisa Eriksson. Och vad vill jag säga med det då? Jo, men sådana här saker som Pokémon, de har oftast ett sådant här Pokéstopp eller en, vad heter det nu, ett sånt här gym vid kända byggnader eller kända konst. Och vi ser inte detta när vi ute går, men det finns som ett lager där unga eller äldre kan liksom samlas och göra någonting kring detta. Det finns också vid de här Pokéstoppen och så är det oftast andra spel som har dem. Till exempel Turf. Jag gick in på Turfs sida. Det är inget som jag spelar, men jag var nyfiken. Och de ska ha ett stort träff i Umeå i maj 2023. Ingen aning. Men att bara tänka sig att människor går runt och spelar det här, vi ser inte. Men de känner sig delaktiga i någonting. Och de träffas både fysiskt och de träffas ute. Och de använder sina digitala verktyg till de här sakerna. Och just det här med att lägga på någonting, det var ju 2008
så kom det första, tror jag, på Smithsonian Art Museum, där man gjorde detta på ett museum. Och där man fick leta ledtrådar i museet, och det kom liksom meddelanden i mobilen och sådär. Och det här är sånt som finns på vissa ställen. Det kan ju göra, hur säger man, får höra om det. Okej, är det så vi måste göra för att attrahera de unga? Är det det som gör det? Att vi blir så digitala? Och det kan man ju bli lite skrämd av. Är det bara då de liksom tycker att de är en del av allt det här? Men enligt forskaren Vaike Fors så säger hon så här, att det handlar liksom inte om spelet som sådant, utan det handlar om att få vara en del av någonting. Den här subjektifieringen. Jag är någon, jag är inte bara en konsument, ett objekt för andra, utan jag ingår med mina tankar och mina erfarenheter, och jag får vara en del av det. Och det kanske vi kan lära ifrån de här sakerna, tänker jag. Vill du veta mer om unga så kan vi gå in på rapporten Svenskarna och internet. Och där kan vi se till exempel att internet, det använder man dagligen i högstadiet och gymnasiet. 100% ser det ut som. Lite mindre i mellanstadiet och lite mindre i lågstadiet, men ganska ofta. Det är svårt att inte använda internet en dag, tycker jag. Bara man vill kolla vädret eller man vill liksom i en app eller någonting sånt där, så använder man ju internet. Och den här statistiken är ju intressant. Och Internetstiftelsen tittar ju också på hur många använder TikTok och Snapchat och olika sådana här saker. Och det kan man ju få se, pojkar och flickor. Det gör ju även Statens medieråd, har ju även statistik, och Myndigheten för ungdoms- och civilsamhällsfrågor har också det. Det finns dock en risk, tänker jag, när man tittar på sådana här statistik, att man tänker att alla gör samma. Alla 100%, eller alla pojkar, alla flickor, alla som använder TikTok gör det på det här sättet. För det kanske inte riktigt stämmer. Det finns även en undersökning i Europa, EU Kids Online, där de undersöker det lite annorlunda, ställer lite andra frågor. Därför de säger att som man frågar får man svar. Och professor Sonja Livingstone, som är med i den här EU Kids Online, hon säger just det att, och då tänker jag att jag översätter lite på ett ungefär här nu, men ni ser den engelska texten, att den kritiska analysen av de som är mottagare av medier, alltså audience, den funkar inte om man bara sporadiskt observerar vad de gör utan hänsyn till kontext och sammanhang. Eller om man endast hänvisar till undersökningar som visar på procentsatser och sådant som stödjer ens egen tes, alltså cherry picking eller plocka russinen ur kakan. Analysen behöver grunda sig i ett sammanhang, i meningsfulla observationer. Engagemang med de som är föremål för studien i deras olika sammanhang, ja, på ett ungefär så. Och det är lite mer komplext än att trycka in alla unga i en graf. Och Sonja Livingstone har tillsammans med en som heter Stefan Green undersökt faktiskt det här med vad gör unga? Hon har varit hemma hos dem. Det här är jättesvåra studier. Det är sällan det sker. Etikprövning och sånt där tillåter inte alltid att man går in så, och det är inte alltid lätt att få tillgång till unga vad de faktiskt gör. Men varit hemma hos familjer och varit i skolan, och en studie från 2016 i London. Där tittade de just på det här, och vad man kunde se var att det blev som lite olika världar. Att om de vuxna i skolan intresserade sig vad de unga hade för sig, så var det ofta kring vad som var liksom farligt och vana eller tid, hur länge man sitter. Och de unga, de godtog det. Ja, men det är en annan värld hemma och där. Och att det kan vara så på det viset. Sen finns det andra studier som jag kommer till lite senare. Men just det här att man faktiskt ta reda på vad är det som sker. Ska vi se så att jag får bara bort den här bilden så jag kan växla. Så. Och
Jag fortsätter med professor Sonja Livingstone. Hon leder också arbetet med Digital Futures Commission och Global Kids Online, det här projektet. Och de tittar på just det här med rätten till lek, rätten till att vara någon. Därför att det är saker som händer på nätet som inte är bra och det måste vi ta tag i. Men om vi bara gör det så utestänger vi också de ungas röster. Vi utestänger dem från saker och ting och de hittar liksom dit ändå. Men vi behöver då stärka upp barns rätt till lek, deras säkerhet men också en säkerhet med en agentskap, att få vara någon och vara de här subjekten. Subjectification, alltså det som man kan tänka sig i den här i skolan. Vad är det som vi behöver ha med för delar? De kom precis för bara någon dag sedan med ett verktygspaket och det finns en länk där till det här toolkittet. Vad man, så om man gör en webbsida, om man gör någonting som riktar sig till unga, vad är det man kan behöva tänka på då? För att de ska förstå vad de godkänner för någonting och vad de tar del av. Men också att de ska få ha rätt till det här. Delta aktivt och inte bara vara konsumenter. Men vad vet vi mer om unga då? Vi vet att läsningen har gått ner. Framförallt pojkar har vi fått höra läser mindre. Men det finns också, jag lutar mig nu mot Stig Börje Asplund som är docent. Och som säger att det finns en läsdiskurs som prioriterar det här med läsning på papper och kanske utestänger andra ifrån det som vi vill med läsning. Och det finns alltså det här med att väcka förundran, att väcka liksom lusten för någonting. Att vi kanske inte riktigt når fram dit när vi liksom försöker verkligen att men läs och gör det på det här sättet. Om vi tittar på vad unga gör så kan vi se att många använder TikTok och BookTok. Det står en del såna här bokhandlar för att de måste köpa in det för det kommer så mycket förfrågningar kring tipsen som finns på TikTok kring det här med böcker. Det används olika hashtaggar kring de här sakerna. En del ordnar bokcirklar och så via de här sociala medierna. Vi har även på Instagram att man går bananas på bokrean till exempel. Och min poäng är att se barns intressen inte bara som problem utan faktiskt vad spännande, vad intressant. För man kan ju säga så här, men det är inga pojkar, det här är ju mest tjejer. Ja, och vad kul att det är det då. Och vad är det faktiskt som intresserar dem? Vad är det som gör att de vill dela med sig av detta? Det tänker jag är de intressanta frågorna i det här. Och som vi kanske kan börja prata lite mer om. Det finns ju sådana här communities, Discord kanske ni känner till också. Men där man får vara någon tillsammans med andra. Och det handlar inte bara om spel, det handlar om att lära sig engelska. Det handlar om att kanske plugga tillsammans med andra. Att ha igång en dator medan man pluggar. Är det dags för, och nu tar vi lite, och lite rast va? Att man skaffar sig de här olika communities tillsammans med andra. Och ytterligare en studie kring det här med unga då. Och ja, det handlar om just de här tre sakerna, de här tre begreppen tänker jag. Att man vill vara någon tillsammans med andra. Och i en... ska vi se här då. Det här kommer från en portugisisk studie som tog upp det här med att kombinera unga sätt med att engagera sig i var med då, ja, som vi kan översätta kulturarvsinstitutioner kanske. Det får dem att se på till, i detta fall ett museum på ett annat sätt som platser som kan engagera dem. Ja, där de får uppleva saker som är roliga också. Men det finns en hel del forskning kring detta. Jag ska inte dra allt det.
Men i den här forskningen så, och jag har länkar på slutet istället som ni kan titta på, så handlar det ju mycket om det där med att man får vara någon, man blir tillfrågad, vad tycker du, vad är det som är spännande? Men också att man får prata med de som jobbar på de här kulturarvsinstitutionerna och liksom får en kontakt med dem. Inte bara att man gör något utifrån den enes perspektiv, utan man skapar kanske ett third space. Alltså att man skaffar någonting utifrån allas erfarenheter och försöker att ta varandras perspektiv på hur skulle vi kunna samarbeta kring de här sakerna. Och vill man veta mer om detta så finns det en megadatabas, kan man säga, som är finansierad av Europakommissionen. Och där finns det forskning om unga, om deras välbefinnande, och det är då översatt till engelska, de som inte har varit från engelska från början, sammanfattningar och sådär. Och det vänder sig till både forskare men även andra för att man ska kunna ta del av detta. Nu kommer vi till lärares utmaningar kring allt det här. Och när vi har ett sånt här samhälle där det digitala är närvarande och där unga använder detta. Inte så att nu gör det och nu gör det andra, utan att det går in i varandra, så innebär det som sagt utmaningar för skolan och för lärare. Och den här långa traditionen av att främja demokrati och goda vanor, vad är det verkligen en utmaning? Och jag skulle vilja säga det, att det är en utmaning för lärare. Därför att man vill det bästa för sina elever. Och det är inte så himla lätt i den här digitala samtiden att förstå sig på. Vad är det bästa då? Och vi tar olika beslut utifrån det. Så det är en sån utmaning. Och vi har ganska mycket nu kring kvalifikation. Vi har att vi vill gärna ska gå bättre i PISA. Vi pratar mycket om hjärnan och vad som är bra för hjärnan. Och det är klart att det är bra att vi lär oss mer om de här sakerna. Men ibland så kanske vi mäter mycket och vi behöver rapportera in så mycket. Så vi kanske inte alltid hinner med de andra bitarna som också finns som vi behöver göra. Nu ska vi se så vi kan byta den här. Det är alltid spännande att få, ja, ta en sak i taget. Plattformisering. De flesta skolor idag har plattformar där man har dokumentation, administration och man är ganska synlig som lärare. Man lägger upp saker. Föräldrar kanske kan komma åt saker och se, gå in och titta, vad gör ni? Man har ett ansvar och man är synlig, den här ansvarigheten. Och den är inte helt enkel i det här digitala livet heller. Ibland kan det innebära merarbete. Det kan också innebära effektivisering. Men att lägga ut instruktioner på skolplattformen och dela ut papper, som man ibland gör för att man tänker att en del behöver läsa på papper, då blir det analogt och digitalt. Och det kan innebära också ett merarbete. Man ingår i grupper, communities för kompetensutveckling. Det kan ge energi och det kan vara jättebra. Det kan också innebära att, ja, det sträcker sig in på fritiden, alltså det sträcker sig in utanför arbetstid. De här 45 timmarna som lärare jobbar och ska jobba, så kan det bli väldigt mycket mer för en del. Och det ger också nya kontaktytor, samarbete som kräver tydlighet med förväntningar. Och det har man också sett i de här när man har bjudit in folk, att nu ska vi ha en plattform och här ska vi göra det här tillsammans. Men det är inte alltid så lätt. Det är inte alltid elever vill visa upp precis allting heller, som vi kanske tänker att de vill. Men det innebär utmaningar för lärare att luska ut alla de här sakerna. Kunskapsgapet mellan elever upplevs öka. Det är något som jag ser i mina studier. Att de som hänger mycket på internet, det finns så mycket att läsa och lära. En del hänger inte lika mycket där och kunskapsgapet ökar. Och det blir komplext att vara lärare i en sån tid. Att möta alla dessa olika förväntningar och kunskaper.
Och då behöver man kompensera för ojämlikhet. Så det läggs mycket på en lärare idag kring de här sakerna. Man letar undervisningsmaterial, för det finns oändligt mycket mer än skolböcker och lexikon idag. Men det är väl bra då att det finns så mycket? Ja, det är väl bra, men det är också krångligt och man hittar inte alltid det här otroligt stora överflödet som finns. Och vad är det bästa då? Att behöva mäta sig med explosioner på YouTube och så står man där med sitt lilla experiment som man planerat. Det är också något jag har sett i mina studier, att det är liksom det här kraven på hur rolig ska man vara då för att vara intressant egentligen. Och regleringar som GDPR, det behöver man förhålla sig till. Och då blir det ibland så här att man kanske inte använder de här kontaktytorna. För TikTok och detta, att skapa konton och var hamnar materialet? Nej, det är inte sånt som vi kanske kan använda i skolan. Och det är inte heller min poäng att vi ska använda precis de här. Men däremot kan vi vara intresserade av det. Och ett problem är att när elever inte kan få lägga ut saker via skolarbetet så ser vi bland annat att kanske lärare lägger ut istället. De blir subjekten som visar upp det fina och det som är bra. Men regleringen hindrar att vi kan inte göra det med eleverna. Och där tycker jag att vi har ett stort problem idag. Att inte eleverna kan få vara de här subjekten istället. Så vad innebär nu det här för er? Jo, ni gör säkert massor av bra saker. Nu vänder jag mig till kulturarvsinstitutioner här då. Och man kanske tänker att det måste vara så himla digitalt för att det ska bli så bra och locka. Men analogt och digitalt i kombination. Alltså har ni PDF:er, fakta, uppgifter, lärarhandledningar att ladda ner. Ni gör en otrolig insats för dem i skolan, för ni sitter på expertkunskap. Och som sagt, det är ett överflöd av material, så hur ska man hitta? Om ni kan samla och visa på det här kan ni använda och finnas till som en hjälp, så är det guld värt för skolan idag. Var inte rädda för det, utan ni tror på er själva där, tänker jag. Men vad vill ni uppnå? Den frågan måste man ställa sig. Är det samarbete med skola eller är det samarbete som även letas in i ungas vardag? Vi har vetgiriga unga med intresse för specialister, alltså specialsaker. Och ni kanske inte når dem med bara PDF:er, utan ni kanske når dem på ett annat sätt med andra plattformar där de kan också ta del av det på sin fritid. För idag går de här sakerna ihop för elever på många sätt. Det handlar om kvalifikation, det handlar om socialisation. Det demokratiska uppdraget, det handlar om att få vara någon för eleverna och för de unga. Och hur kan ni samarbeta med skolor långt bort? Där är det ju möjligheter när man nu har det digitala, tänker jag. För det kostar mycket att gå, åka och beställa buss och allt sånt där för att gå till någon, ja, något spännande som man vill se. Och ni kanske kan också, alltså, att man får vara med på en virtuell tur hos er. Men de här sakerna kan ni fundera på. Hur kan vi göra för att det ska fungera även för, alltså, vilken målgrupp och var finns de? Men hur kan ni också uppmärksamma komplexiteten? För det är komplext. Och alla tycker inte samma saker är roligt. En del, alla är inte aktiva i det som jag har visat som exempel. Men en del är det. Och det kan vi inte riktigt veta. För det är supersvårt att få ett grepp om det. Men hur kan ni låta elever och lärare komma till tals? Kan ni prova ut material tillsammans med dem? Och det gör ni säkert redan idag, några av er. Men att fråga och att visa och prova på några. Och få ta med dem ganska tidigt i processen. Jag tror att man kan då också via olika plattformar och olika sociala medier att folk är glada för att vara med och bidra och glada för att få prata med er. Hur kan man tydliggöra koppling till läroplan och annan relevant policy? För vi hittar saker i vår läroplan, men vi måste tolka den.
Och att då hänvisa till läroplanen när den säger det här är också en hjälp för lärare. Att man ser kopplingen så att det inte bara blir en grej som går liksom utanför. Det är inte alltid man har tid för de sakerna. Men hur kan ni erbjuda kompetensutveckling? Studiedagar, eftermiddagar? Hur kan man förbereda inför samarbete och besök? Det är ganska dyrt som lärare att behöva liksom gå till något ställe för att först ta reda på vad är det här för någonting. Det vill man gärna som lärare. Ha lite förhandsinfo inför att eleverna ska få delta i någonting. Hur kan ni hjälpa dem med det? Hur mycket tid har de? Man kanske inte kan gå en kurs på flera dagar. Fundera över vad ni kan erbjuda där. Och den här att främja skapande och delaktighet. Hur kan ni skapa samtal mellan elever? Och det är därför jag har visat en del från Sonja Livingstone idag. Därför att titta gärna in på det där. Hur kan vi få eleverna att på ett säkert och bra sätt få delta och också få prata med varandra som de redan gör i olika communities? Men GDPR och det här, det stoppar ju skolorna. Men vuxenvärlden och vi kanske inte vet det själva. Ta hjälp av experthjälp. Jag tänker att det är vi som måste titta på de här sakerna. Vi som är vuxna. Hur kan vi skapa de här samtalen mellan elever kring de här fantastiskt intressanta sakerna? Och då behöver vi adressera frågor som kopplas till GDPR, men också etiska aspekter. Lägger vi ut? Hur är det att lägga ut elevarbeten? Är det kanske de som får bestämma och får delta? Eller är det vi som gör det åt dem? Hur kan vi samverka med andra? Och själv är inte bäste dräng. Jag har inte kunskap att programmera och göra massa saker. Men det finns experter. Och ta hjälp av dem. För det behöver vi göra. Det här är en massa länkar. Och jag kommer skicka ut den här pdf-en sen i efterhand. PDF-er. Det funkar ibland. Man kan också ta en bild om man sitter med kameran redo eller något sånt där. Och det finns länkar till massa mer saker som jag inte riktigt hunnit prata om. För jag tror att klockan går, eller hur? Och jag ville bara avsluta med den här bilden som jag såg på Nationalmuseum. Jag tycker den är fantastisk. Och det såg ut, jag tog en bild på den här därför att det såg ut som att jag satt med mobiltelefonen. Den är från 1880, det kan han uppenbarligen inte ha gjort. Och det är journalisten Gottfried Renholm. Och jag slog upp det på Wikipedia när jag kom hem. Det var en fantastisk historia om Hamilton-affären som handlar om förskingring. Och det kunde jag inte läsa om i min Bonniers lexikon, för det fanns inte med där. Även om det här skedde innan Bonniers lexikon var tryckt. Och jag vill bara säga att man vet aldrig vad som kittlar tanken hos någon. Men tro på det ni har. Ni har skatter och ni har massor bra saker. Och det går att få det här intressant. Att kittla tanken hos någon. Och det är bara att sätta igång och spåna. Och tänk på att eleverna, det är de vi har i åtanke. Att det är de som ska få verkligen ta till sig de här sakerna. Och med det så tänkte jag att jag tackar för mig. Och där finns adress om ni vill höra av er. Och ja,